Lär dig svenska. Nu. Nu! Hola klasser. Hej allihop. Hur är läget? Kom någonstans. Ja, jag har tänkt att vi ska göra några flera videor här. Några nya videor. Albumsvideos nu är hos. Så, lär dig svenska. Men hur? Kom och aprender. Vad är strategin? Det ska vi prata lite om idag. Vi kommer prata om en passiv inlärningsstrategi. Egentligen. Ska vi röra upp det här. Hur har ni haft det sen sist? Har ni pluggat mycket? Går det bra med studierna? Okej. Så jag brukar prata om fyra olika saker. Fyra olika grejer. Som jag tycker man ska göra. Då har vi lyssna. Läs. Lyssna. S. Oir. No. Vi har ett. Det är sådana här orekar. No. Läs. Du läser din bok. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Ler. Ler. Det blir ju öga då, säger du. Titta. Ja, ögat tittar också. Mirar, no? Mirar. Och prata. Så om vi börjar med lyssna här. Jag skulle vilja knyta ihop alla de här fyra. Todos esos cuatros. Quiero tipo anclar en tú. Okay. Det handlar om dig. Men i det här fallet så skriver jag jag. Yo. Y tú puedes pensar yo. Så, om vi ska lyssna. Vad ska vi lyssna på? Okej, ni lyssnar på mig här nu. Mest att jag är escuchando. Så vi tar YouTube. YouTube. Musik, eller hur? Idas sommarvisa. Eller andra låtar. Musik på svenska. På svenska. Man kan lyssna på föreläsningar. Typ instruktionales. Podcasts och radio. Okej. Och nu om vi knyter tillbaks till mig då, till jag. Kan man tänka att jag gillar. Så, om vi tar
Musik. Jag gillar hiphop. Jag gillar Så då kommer din musik på svenska. Var svensk hiphop. Så det är hiphop. Du svenska ord. Hiphop svenska. Por ejemplo, Petter. Eller Lilla Namo är ganska bra också, tycker jag. Lilla Namo. Ellos cantan en sueco. Cuando cantan en sueco, tú lo escuchas y tú puedes así. Te va a venir mucho sueco. Men utöver det här, más que eso, también en el público. Cuando estás con gente en un café, quizá con un perro, con un perrito. Hej, Nicky. Kanske du träffar en hund. Kissa con un perrito. Hola, perrito. Hej, Viking. Titta. Om du träffar en hund, eller träffar någon, eller rör dig på stan, in el metro, tunnelbanan, in el buss, på bussen. Så, lyssna på människor när de pratar. Så vi skriver... Lyssna. Människor. Ja, det var lyssna.